Sunchild. Wondershine. Damn. Silla får 20 magical power för varje gång skill och maxar. Additional effekterna visste jag redan om. Men visste inte om man fick extra magical power. Minions have spawned. Fint, jag kan bara så tappa på det här. That hurts. Jag är Odysseon, jag är Pumpguld. Sen är det Nemesis och Artemis. Vilken level? Bra jobbat av Fenris. Alltså Hades, du behöver inte stå och tanka bara för att du kan. Oh, hallå. Var är Dina? Emma. Perfect chain CC. Oh shit, rötter. Ah, den där klar! Så du har inte märkt några grejer när du växer ut ur fittan? Obvious enough. Aha, sug. Rutan har... Rädda den på Hades. Boom. Jag vill typ gå tillbaka med den typen. What the? You have slain. Nej. Ja, det, den mitigator jag fått. Ja, vad glad jag blev utan den bara boom och hon hade dött. Have a strain on enemy. Nej, jag har inte mana. Ja. Ja, han hoppar. Hon överlevde. Men han kom in i bossen. Ha, det ser bra. Hades kan väl undvika hans attacker lite. Boom. Boom. Wow! Hm? När jag har en sån typ special interaction med Fenrir. Cute little Fenrir! Jag vet inte vad dessa här grejerna jag lämnar bakom mig är. Jag har heller ingen aning. Jag har alltid undrat om de jävla grejerna är. A broken weave appears at the last location that each enemy god dies. The broken weaves give her ability secondary effect when used on the broken weave. Det var inte intentional, ska jag säga. Whoopsie daisy. Okej, vad gjorde de? Det lämnade någon sån grej som... gjorde någonting. Typ. Typ så bra kan jag beskriva det också. Det där är bullshit. Det där är så bullshit. Oh, shit. Helvete vad bullshit det där var. Jag skulle skjuta ut min snär på henne. Men precis då blev jag snarad, vilket rörde min karaktär in till centrum, vilket gjorde att min arrow sköts åt sidan. Fick jag kanske sista. Nej, popped her. Tentaklar. You know you want them, Hades. Vi ska ta dem mana camp. I'm guard. Oh shit, han Nemesis här. Plötsligt. Jag är så död. Vad gör det mig? Ouch, that hurts. Ouch, that hurts. Åh, vad fan var han rädda mig där. Oh. For the win. I think I came a little. Jag ser vad min ut. Det var den grejen jag nu. Vadå? Om jag skjuter över den. Typ med min arrow och sånt. Ja. Yeah. Den fänner här bakom. Wow, okej.
Okej. Okay. Kom igen. Wait to me. I'm a monster. Ah, kom igen. Ja, ta kom. Ah, fuck it. Han hoppar. Han har Artemis dock. Hej Artemis. The chain's easy. Så skjuter jag över den här nu. Så jag får min ability special effect. Cool. Så det är din passiva då? Mhm. Okej. Nej, nej, hade ni sen. Ah. Fucking gris. Hatar den. Shit. Jag trodde först av att det var din ulti som flög upp i himlen. Jag bara, what? That'll work. An enemy. Bitch. Nice. Hello. Titta efter mig, men sysslen kommer efter dig. Han hoppar på mig precis och sköt min empowered sån snare grej som möjs. Så she got empoweredly snared. Well, hey. Ah, okej. Jag tänkte att han har uppe där, så... Shit! Fy fan, mycket damage den gör! Japp. Åh, vad är broken din karaktär då? Japp. Alltså, du behöver inte tanka bara för den Guardian. Jag bara väntade på att han skulle luta. Jag bara, ja. And he did, and it was happy days. And sunshine, and love pops. Jag ska bara preppa en sån då. Om du frågar varför jag backflippar. Shit. Den såg ganska dansk. Brute, bitch. Justice! Justice! Finns inget sånt. Ah, gris, gris. Jag har bajnat henne. Ah, fuck you. Killing spree! Fucking älskar mina tentakler. Killing spree! That'll work. Jag bara väntar på att det ska komma en FF. Det känns hyfsat one-sided just nu. An enemy. Jag gjorde jättemycket förra. 070. Oh shit. Jag tänkte, vad fan är det som har något på sig? That's a me! Here it comes! Nej, den kan nog inte göra det för hans team nu. Kommer på. Ah! Fuck you, Torn. Uh-oh. Zoe, card! Get stuck! Bara kan köpa full rage direkt, ingen problem. Denna matchen är jävligt one-sided. Vem har dött i vårt lag? Jag tror jag dött en, två gånger. Jag har dött fyra, bra tank. Jag har dött en. Unstoppable. Easy.
Det där måste vara för närheten, var det rättvist? Nej, det kändes ju verkligen inte när vi var någon som blev grann nemesis. Det går nästan synd om en. Nästan. Har du den? Ja. I've got to be more careful. No, you're fine. Good for me. No! Slow down. Okay. I did not expect. An enemy has been slain. Wrecked. Här kommer det. Your team has destroyed a middle. Jag undrar om någon ens vet hur man surrender. Jag vet inte jag ens. Escape, surrender. Ja, okej. Okay. Det här är två stycken ringar. An enemy has been slain. Justice! Got coming your way. Ah, jävla gris. Ja, där kom det. Öster, Gege. Easy life. Easy win. Här, drabba fullet. Yay, blue tentacle porn. Får jag fortfarande lite halsögon på en liggrund då? Mm. Fucking, nej, home,